Två gånger rann sinnet över på min far. Han var mycket engagerad i Folkpartiet. Han hade tagit upp en i hans tycke viktig politisk fråga. Hon tyckte att det han sysslade med var bara strunt. Han försökte argumentera. Då började hon skandera. Folkpartiet är bara skit! Folkpartiet är bara skit. Lyssna nu! Folkpartiet är bara skit! Då började han skrika och stampa. i golvet. Din jävla elaka människa! I det ögonblicket tror jag att det var mycket nära att han klippte till henne. Men han fortsatte att stampa och skrika. Fattar du inte att det här är viktigt! Då skrattade hon ännu mer. Om du kunde se hur löjlig du ser ut nu! Far stod kvar, alldeles blå och av ilska, liksom fastljuten i golvet. Men så vände han på klacken och smällde igen dörren efter sig. Hej, jag heter Mikael Segerström och boken jag skrivit heter Berättelser från Köpingen. Den handlar om ett samhälle snarlikt Skurup men jag vill påstå att 75... Ah, 76 procent är ren och skär lön. Jag hoppas att ni ska få mycket nöje av dessa skrönor.